Hej, jag heter Anders Stålhand, jag är trädgårdsmästare, landskapsingenjör och trädgårdslärare. Och jag vill visa er någonting. Dels den här väldigt fina rosa millefolium som precis står bakom mig. Men även här inne i växthuset, i min polytunnel, så har jag någonting som är i full blom. Och det kanske inte är världens flashigaste blomning, men åtminstone jag blir otroligt glad när jag ser den. Nu ska vi se, där har vi den. Alltså, ser ni den där? Ser ni den där knoppen? Den är inte stor, men den är väldigt fin. Det här, det är en Santoxylum simulans. Och det är alltså ett annat ord, det vetenskapliga namnet för toothache tree. Eller som den heter på svenska, Sichuanpeppar. Det där är alltså Sichuanpeppar, Santoxylum simulans. En växt som inte alls är här i Sverige. Eller kanske zon 1 på skyddade lägen, men här i min polytunnel och i jordkällaren på vintern så funkar den alldeles utmärkt. Någon gång kanske jag planterar ut den här, så småningom, men jag tröttnar på att bära den, för den har helt enorma taggar. Och det som är så coolt är att de här taggarna växer vidare och blir nästan som noshörningshorn när den blir riktigt gammal. På engelska heter den toothache tree, och det hänger ihop med att den här smaken som Sichuanpepparn är liksom tinglar lite grann och är nästan, man blir liksom som bedövad. Och det man använder, det är fruktskalen som sitter runt omkring kärnorna. Man tar och tar av skalet från kärnan och sen så rostar man det efter att det är torkat, och sen så använder man det som krydda. Man ska också kunna använda bladen. Jag vet inte om det är just den här arten. Sichuanpeppar är en hel uppsjö av olika arter där det är många olika som används för krydda just. Så jag vågar inte lova att det är precis just Santoxylum simulans. Det är i alla fall himla trevliga saker, och den hör till citrusfamiljen. Man känner på doften att den är otroligt aromatisk. Och smaken, som sagt, den är nästan bedövande stark. Coola grejer. Det var bara det. Ha det så bra. Hej.